Hej och välkommen till Musikskolan. Jag heter Martin och är lärare här. För rätt så många år sedan nu så gick jag själv min utbildning till musiklärare här vid Musikskolan i Örebro. Och sedan dess har jag arbetat som musiklärare på massa olika stadier och olika skolor. Bland annat på estetiska programmet här i Örebro. Att arbeta som musiklärare innebär att man har ett stort intresse för musik. Samtidigt som man har ett intresse av att arbeta med barn och ungdomar och se dem utvecklas musikaliskt. Musiklärarutbildningen som är en del av ämneslärarprogrammet ger dig en bred kompetens och behörighet att undervisa i musik i skolans alla stadier, både grundskola och på gymnasium. För att kunna gå utbildningen behöver du ha grundläggande behörighet samt samhällskunskap 1B, eller 1A1 plus 1A2. Eller grundläggande behörighet samt engelska B och samhällskunskap A. Kolla med studie- och yrkesvägledaren på din skola så får du veta mer. Men du behöver också göra ett särskilt prov där dina kunskaper i musikteori och gehör, ackordspel och sång testas. För dig som vill gå kombinationen musik, instrument och ensemble tillkommer dessutom ett spelprov på ditt huvudinstrument eller sång. Om du gått estetiska programmet kommer du att känna igen dig i många moment som vi har. Till exempel gehör, körsång, instrument, ensemblespel, ensembledning med mera. Men det är inget krav att ha gått estetiska programmet för att söka och komma in eftersom att den grundläggande behörigheten kompletteras med ett färdighetsprov. Hos oss läser du två ämnen, ämne 1 och ämne 2. Alla musiklärarstudenter läser musik som ämne 1 oavsett vad man läser som ämne 2. De ämneskombinationer du kan välja mellan är musik och instrument och ensemble, musik och engelska samt musik och matematik. För att bli en bra musiklärare behöver du förstås kunskaper och färdigheter i olika musikämnen, men du behöver också kunskaper och träning i själva lärarskapet, hur man undervisar i musik och blir en bra lärare. Utbildningen består av olika delar. Musik för lärare. Här ingår olika musikämnen som instrument, sång, ensemblespel, ensembleledning, musikteori och en massa annat. Musikpedagogik och verksamhetsförlagd utbildning. Här läser du en hel del litteratur som belyser lärarskapet på flera sätt och ur olika perspektiv. Du får också träning i att undervisa på riktigt i grundskola och på gymnasieskola med duktiga handledare som hjälper dig framåt. Utbildningen innehåller totalt 4 sådana VFU-perioder som vi kallar dem. I den utbildningsvetenskapliga kärnan får du jobba med stora frågor kring lärarskapet tillsammans med lärarstudenter som läser andra ämnen. Om du väljer musik med instrument och ensembleinriktning som ämne 2, då får du extra träning i huvudinstrument och ensemble. Du läser också ämnesdidaktik som är kopplat till din instrumentinriktning så att du kan undervisa där. Under utbildningen gör du dessutom 2 självständiga arbeten, 2 uppsatser. Musiklärarutbildning är ett sammanhållet program vilket gör att det inte är så enkelt att byta ut en termin mot studier utomlands. Men det finns vissa möjligheter, framförallt under den 7:e terminen. Studien innebär heltidsstudier och innehåller både lektioner, seminarier, repetitioner och ett stort mått av eget arbete och övning. Hur mycket man behöver plugga och öva för vissa uppgifter, det är väldigt individuellt. Och genom att ha en bra nivå på ditt övande och på ditt pluggande kommer du att kunna utvecklas långt, både inom musiken och inom ditt framtida yrke som lärare. För dig som är intresserad av både matematik och musik och som vill kombinera dessa ämnen finns möjlighet att läsa matematik som ämne 2. Med kombinationen musik och matematik får du behörighet att undervisa i båda dessa ämnen. För dig som vill läsa musik och ensemble, instrument och ensemble eller kombinationen musik och engelska ingår ingen matematik i utbildningen. Undervisningen sker på svenska, men vissa moment och viss litteratur kan förekomma på engelska. Om du är intresserad av både engelska och musik så kan du kombinera dessa ämnen genom att läsa engelska som ämne 2. Då får du behörighet att undervisa i båda ämnena.
På musikskolan får du möta många engagerade och duktiga lärare med hög nivå och stor erfarenhet och som alla vill att du ska lyckas med dina studier. Skulle det vara så att du har särskilda behov, du kanske har dyslexi eller någon funktionsvariation och där vi inte räcker till, där finns hjälp att få från Funka här på universitetet. När du läst färdigt här kan du jobba som musiklärare på gymnasiet men också i grundskolans musikundervisningen. Du kan även jobba inom kulturskola och andra musikutbildningar som instrumentallärare, musikteorilärare, sånglärare etc. beroende på hur din inriktning ser ut. Arbetsmarknaden för musiklärare är god men alla jobb finns inte i stadsregionerna. Om du läser musik kombinerat med engelska eller matematik ökas möjligheterna till anställning inom grundskolan och gymnasiet. Många som pluggar musik med inriktning instrument och ensemble kommer att arbeta inom kulturskola eller kombinera jobb inom grundskolan med att undervisa på kulturskola till exempel. Välkommen att söka till musikskolan och musiklärarutbildningen. Tack för att du har lyssnat. Kanske att vi ses i vecka 19 när vi har våra färdighetsprov. Men glöm inte att anmäla dig i tid. 15 april är sista datum för anmälan. Hej då!